Vilket av följande uttryck går inte att förenkla till x? En halv plus en halv, det blir en hel x. När täljaren och nämnaren är lika, då blir det 1, så har vi bara x kvar. Det är 2x genom x, täljaren och nämnaren är lika, så det blir 1, det är 2. Det här är 2x genom 2. Det blir det x. Så det är C. Man skriver svaret där. C.